Nu. Det är jättehalt. Hoppa av då. Du glömde säga. Nej men... Säg. Säg det. Säg. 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 Säg det! Säg. Vems häst är det? Säg! Nej, sluta! Vems häst är det? Vems häst är det? Och vad är det för djur? Vad är det för djur? Nåsna. En puss. Jag gillar inte pussar. En puss var som. En puss! Vem är det där?